Hej och hjärtligt välkomna till den sista videon på Rickeboy år 2023. Ja, kära tittare, precis som traditionen säger så är det nu dags för mig att så här på nyårsafton ta och sammanfatta det gångna året i lite statistik. Och sedan ska vi ta och avsluta året på bästa möjliga sätt, det vill säga genom att skjuta lite raketer. Men på ett ganska ofarligt sätt får man ändå säga, för vi ska ta och skjuta raketer i Minecraft. Och det här har ju gått och blivit lite av en tradition under de senaste åren. Det vill säga att jag sammanfattar det gångna året med lite statistik från YouTube för att sedan ta och också skjuta lite raketer helt enkelt. Så vi tar och börjar då med lite statistik. Och vi tar och börjar med antalet visningar som jag har fått under det gångna året. Men först av allt så vill jag passa på att säga att den här videon så görs lite innan nyår. Så det kan eventuellt hända att antalet statistik har ökat på vissa punkter. Som exempelvis visningsantalet och kanske också prenumerationsantalet. Och gilla markeringar och ogilla markeringar. Det antalet kan öka lite. Men den ökningen är ganska liten nog ändå, eftersom videon spelas in ganska nära nyårsafton trots allt. Men i alla fall, det är dags för mig att ta och titta på antalet visningar. Och ja, ännu kan jag passa på att tillägga att det här visningsantalet och all statistik som jag räknar upp idag, så den ger ändå en ganska bra bild av hur det gångna året har varit. Men i alla fall, nog pladdrat. Nu tar vi och grottar ner oss i lite statistik helt enkelt. Så ja, antalet visningar under år 2023 så är 10 840. Visningstiden i timmar är 607,2. Vi har fått 46 nya prenumeranter och jag hälsar alla nya prenumeranter hjärtligt välkomna till min kanal och tusen tack för att ni har valt att prenumerera. Antalet exponeringar. Nej, det har ingenting med coronapandemin att göra. Men antalet exponeringar som min kanal har fått under det gångna året så är 337 188. Och klickfrekvensen för exponeringar är 2,1%. Sedan tar vi och beger oss till lite intressantare statistik kanske. Nämligen antalet gilla och ogilla markeringar. Antalet gillningar som min kanal har fått under året så är 284 stycken, medan antalet ogilla markeringar är endast 9. Jag säger endast för att jag blev ganska förvånad att antalet var så pass lågt. Visst, det hade kunnat vara 0 också förstås, men 9 är ändå ganska lågt eftersom det är ensiffrigt. I alla fall, det var all statistik, kära tittare, så nu är det dags att avsluta året på bästa sätt, det vill säga genom att ta och göra lite raketer. Eller, jag har redan gjort raketer. Nu insåg jag faktiskt att här så hade sparat sedan förra gången. Det här råkade jag faktiskt inte ens se. Att jag hade sparat lite grejer här också. Sedan förra gången jag gjorde raketer. Det vill säga för 2 år sedan. För att jag har inte varit inne på den här servern i fjol. Eftersom jag var på utbyte då och inte sköt raketer. Utan den här kistan här. Den här som jag står på nu. Så den har sparats sedan för 2 år sedan. När jag avslutade år 2021. Så det var lite roligt. Av någon konstig anledning. Jag måste ha varit blind eller någonting. För jag råkade faktiskt inte se den här kistan. Så här fanns det en massa material. Och jag kom på nu att jag inte har gjort någon Creeper Head eller Dragon Head drake. Eller Fire Charge. Nej, vad heter det? Sån här, raket heter det förstås. Men här har jag lite material som har sparat sedan den här gången när jag gjorde raketer. I alla fall, kära tittare, nu, mina damer och herrar, är det dags att börja skjuta lite raketer. Jippi! Jag tar och trycker så där och så tar vi och vi ska ta och sätta time set night så att det inte blir dag mitt i allt. Hallå? Nu ska vi se. Ja, nu kommer månen upp. Vad bra. Då tar vi och börjar skjuta raketer nu. Här kommer första raketen. Jag har gjort dem lite olika stora och olika höga så att vissa åker
Och har flight duration 1, vissa har flight duration 2 och vissa har flight duration 3. Så jag har gjort lite olika. Jag kan visa, så här ser den här dispensen ut. Så här många raketer. Jag räknade så att det skulle bli hälften i var ungefär. Så det var 78 stycken i var när vi började. Om jag har räknat rätt. Det kan ju förstås hända att jag har räknat fel någonstans också. Man vet aldrig med mig. Målsättningen var dock förstås att jag ska ha räknat rätt. Men som sagt, det kan man aldrig vara noga säker på. Där var en som hade en lite intressant form. Den där också. Jag försökte göra lite olika raketer. Men som sagt, jag glömde både Dragon Head och Creeper Head. Så någon sån raket kommer vi tyvärr inte att se idag. Men Star-shaped kommer vi att se. Där råkade jag trycka igång två samtidigt. Oj, där också. Förlåt, kära tittare. Det var inte meningen. Åh. Alltså, det är ju väldigt, väldigt fint med raketer. Det måste jag säga. Och väldigt, väldigt säkert också. Eftersom man inte behöver vara rädd att man ska skada sig. Då det trots allt är ett spel. Så är det på betryggande avstånd. Så det är ju skönt. Det här är någonting som jag längtar efter faktiskt varje år. Det låter kanske ganska konstigt, men jag tycker att det är riktigt, riktigt mysigt. Ett mysigt sätt att avsluta ett år på. Att skjuta lite raketer. Det finns ju många också som skjuter raketer i verkligheten på nyårsafton. Så varför inte skjuta raketer i Minecraft? Oj, där kom det många på en gång. Har vi många kvar, månne? Eller börjar det vara slut? Nej, det är nog en del kvar här. Jo då. Jag tänkte nu det. Inte kan 78 raketer ta slut så där snabbt. Jag ville bara kolla så att det inte skulle bli så pinsamt sedan när jag bara insåg att, hoppsan, där var alla raketer slut. Så därför ville jag bara dubbelkolla. Men det fanns raketer kvar ännu, så det är ingen fara. Wow, wow. De är så fina de här, måste jag säga. De ser ganska verkliga ut ändå, måste jag säga. Vissa av dem. Där kom det två likadana nästan. De där till höger, som let. Där hade kommit jättemånga sådana nu. Där kom det en lite annorlunda. Jag tänkte säga, var det där samma på båda, men det var det inte. Nu börjar det väl snart ta slut. Nu är det bara 13 stycken kvar. Jippi, jag har räknat rätt. Det var lika många på båda sidorna. Vad bra. Jag kontrollräknade faktiskt aldrig, utan jag hoppades bara att det skulle vara rätt. Nu måste jag börja vara noga. Så att jag inte skjuter för många raketer, utan så att jag kan matcha det ganska bra sedan. När det är dags att skjuta den allra sista raketen. Jag gjorde alltså sammanlagt 156 stycken, eftersom det blev 78 stycken per. Oj, nu laggade. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det, kära tittare. Ja, så det blev alltså 78 stycken i den där ena dispensen och lika många i den andra. Oj, där kom det många på en gång. Två likadana. Oj, hoppsan. Jag lovade att jag skulle matcha det ganska bra. Det gjorde jag inte. Så nu ska vi snabbt ta och... Det där var pinsamt. Jag borde vara tyst. Vi tar och gör... vi måste ta och göra några nu, insåg jag. Så vi tar och gör... Okej, det här kommer att bli tråkigt. Vi tar och gör... Sådär. Och sedan behöver vi
två stycken till. Och så där. Tjoff. Nu blir det tre stycken till då. Det där var väldigt pinsamt. Jag lovade mig själv att jag skulle vara noggrann. Men det var jag aldrig. Det var dumt. Nu gör vi ett nytt försök, kära tittare. Det känns som att jag är distraherad, men det vet jag inte att jag skulle vara heller riktigt. Men nu kör vi. En. Två. Den här gången ska jag inte fejla. Så här kan det gå, kära tittare. En har vi kvar där. Och en har vi kvar där. Jippie! Nå, nu ska jag inte misslyckas. Okej, kära tittare. Nu finns det ingenting mer för mig att säga än att det är dags för den allra sista raketen som därmed får ta och avsluta år 2023. Så nu återstår det bara för mig att säga 3, 2, 1. Gott nytt år 2024! Jajamensan, kära tittare. Nu är det slut på raketer där och det är slut på raketer där. Efter andra försöket, andra gången gilt. Det där var verkligen pinsamt, kära tittare. Att jag lovade mig själv att jag skulle vara noggrann första gången redan, men då misslyckades jag. Men nu andra gången, så då gick det lite bättre. Förlåt, kära tittare. Jag skulle inte säga att jag är distraherad eller någonting, men jag tänkte säkert inte bara. Jag pratade så mycket antagligen. Det brukar jag vara ganska duktig på att göra. Så antagligen var det som gjorde att det blev fel. Men kära tittare, nu har vi skjutit lite raketer och det är dags för mig att säga tusen, tusen tack. Från botten av mitt hjärta, tusen tack till alla som har tittat på min kanal under det gångna året. Tusen tack till alla som har gillat, delat, prenumererat och kommenterat. Det betyder verkligen jättemycket för mig. Jag vet att det kan hända att det låter som att det bara är någonting som jag säger för att det låter bra. Men det är det faktiskt inte, utan det är någonting som jag faktiskt genuint menar. Jag tycker att det är riktigt, riktigt roligt att få respons från er, kära tittare. För att det är ju faktiskt för er som jag gör videor också. Och för att jag tycker att det är roligt. Men det som gör det ännu roligare så är faktiskt att få respons från er, kära tittare. Så verkligen, tusen, tusen tack till alla som har tittat på min kanal under det gångna året. Jag ser att det håller på att bli morgon nu, så det tar vi och gör någonting åt. Sådär. Så jag tycker verkligen att det är roligt att få respons från er. Så jag hoppas verkligen att trots att 2023 var ett ganska bra år statistikmässigt, så hoppas jag verkligen att år 2024 kan bli ett minst lika bra år. Både på YouTube, men också i övrigt. Så det hoppas jag verkligen, kära tittare. Och ja, med de här, dessa mycket välvalda ord, så är det nu dags för mig att säga tusen tack för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så ser jag nu i mitt schema att vi kommer inte att träffas mera detta år. Men det vi däremot kommer att göra så är att vi kommer att träffas igen nästa år. Det vill säga redan på tisdag. Vi kommer att vara lediga nu på måndag när det är nyårsdagen förstås. För att jag brukar vanligtvis inte släppa videor på måndagar. Men däremot kommer jag att vara tillbaka på YouTube nu igen på tisdag. Och då så är det alltså dagen efter nyårsdagen. Så det är den 2 januari 2024. Och nu måste jag lära mig att komma ihåg att säga 2024 också. Och inte 2023 eller 2023. Så ja, det blir en utmaning i sig. Men ja, så vi kommer att träffas igen alltså nu på tisdag den 2 januari 2024. Och då så är det precis som vanligt. På det nya året. Som första video så kommer jag, precis som jag har gjort under de senaste åren, så kommer jag att ta och släppa en video där jag berättar om mina planer och funderingar inför det kommande året. Och lite annat smått och gott. Så det hoppas jag verkligen att ni inte vill missa. När jag alltså kommer att sammanfatta mina planer för det kommande året nu på tisdag. Då vi alltså har övergått till år 2024. Den videon kommer alltså att släppas nu på tisdag den 2 januari 2024 klockan 14:00 i Sverige och 15:00 i Finland.
Tusen tack för idag. Ha det så bra. Ha en riktigt, riktigt trevlig och fin avslutning på år 2023. Så träffas vi alltså igen nästa år. Eller på tisdag, beroende på hur man vill se det. Alltså år 2024, den 2 januari, klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tusen tack för idag. Ha det så bra. Kiniksen och gott nytt år 2024. Kiniksen och hej då!